Nu när 2017 närmar sig sitt slut och det inte finns mycket dagsljus att filma i, tänkte jag läsa igenom min bok igen för första gången sedan jag publicerade den, vilket är nästan 1,5 år sedan nu, och se hur väl den håller upp. Det som är dåligt med bokform och videor är att det inte går att redigera potentiella fel när de väl är publicerade. Med en blogg kan man fixa till och fila på texter kontinuerligt tills man når det bästa uttrycket. Men böcker och videor blir låsta som färdiga verk och det suger att ge ut version 2 eller 3 bara för mindre uppdateringar. Man måste vara försiktig och noggrann så att resultatet blir optimalt direkt. Det betyder inte att min bok nödvändigtvis innehåller något jag vill ändra, fixa eller lägga till. Men det är det vi ska ta reda på. Så den här videon kommer mestadels vara av intresse för de som läst boken och vill höra mina reflektioner kring den i efterhand. Jag visste redan när jag började skriva den våren 2016 att det förmodligen var för tidigt att skriva en bok om det här ämnet, trots att jag ruvat på idén under flera år. Men jag vill inte vänta längre. Jag behövde komma igång. Något behövde hända. Jag vill ta det svåra men nödvändiga första steget. Och att ge ut en bok var ett sätt att se till att det inte längre fanns någon återvändo. Jag visste visserligen att det skulle ta tid att bygga upp en följarbas. Och att börja med blogg och YouTube hade kanske varit förnuftigast. Men att skriva bloggtexter känns inte som ett åstadkommande och får inte omgivningen att reagera lika mycket som att ge ut en bok. Och att förmedla mitt material genom videor skulle gå för långsamt. Det har tagit över ett år att få ut ungefär lika mycket information genom videor som genom boken. Jag kände även en viss underliggande stress och desperation i att inte låta mina insikter gå förlorade. Jag är medveten om min egen och andra människors dödlighet. Människor som jag är beroende av. Om min livssituation förändras kanske jag inte kommer att ha tid eller råd att fokusera på denna väsentliga kunskap. Så att självpublicera en bok var det snabbaste sättet att börja nå ut till folk. Och kommunicera även hur seriöst jag betraktar informationen. Men jag befann mig fortfarande i processen att föra ihop all kunskap jag samlat på mig till en helhet. Boken var tänkt att vara en avslutning på ett organiseringsarbete. Men jag var medveten om att jag kan ha glömt något eller behöver tydliggöra vissa delar mer. Boken var även ett experiment. Att prova att förklara väsentlig kunskap genom logik och resonemang utan att hänvisa eller vädja till auktoriteter. Det var ett sätt att testa mig själv och se hur mycket jag kunde och begrep av alla idéerna. Den är lite grann skriven med en medvetenhet att den i framtiden kanske blir intressantare att läsa som ett första försök än ett slutgiltigt och optimalt verk. Jag var även medvetet personlig i vissa meningar. Jag inkluderade subtila ledtrådar som bara folk som blivit bekanta med utbildningen kan förstå. Men även är ämnade att väcka nyfikenhet. Människor måste själva ta initiativ och intressera sig. Fundera lite djupare på vad jag skriver. Inte bara bli matade kunskap passivt. Och det är nog fortfarande effektivare att läsa boken för att ta till sig informationen än att se videorna. Flera av mina videor använder dock hela paragrafer och stycken från boken. Men informationen är inte bara samma. Eftersom videorna kom efteråt har jag ibland ändrat hur jag uttrycker vissa saker. Och vissa saker i boken har jag ännu inte tagit upp i videor. Och flera videor innehåller information som jag inte tog upp i boken och så vidare. Jag vill inte att det ska vara meningslöst för någon att läsa boken om de sett mina videor, eller tvärtom. Men när jag var klar med boken kände jag att jag uttryckt mig så bra jag kunde. Så det var ofta svårt att avvika från bokens text när jag skrev manus till videor i början. Varför ändra något som är perfekt liksom? Men frågan är om jag fortfarande tycker den är perfekt. Det var ett tag sedan jag använde text från boken i mina videomanus. Så jag kommer kommentera varje kapitel efter jag läst dem. Och se om jag fortfarande är nöjd. Det första kapitlet är bra. Jag minns att jag var nöjd med kapitlet. Men det är bättre än jag kommer ihåg.
Jag var lite orolig att jag inte påpekade vikten av självkännedom tillräckligt i boken. Men redan i första kapitlet etablerar jag att vi primärt måste förstå människan och varför. Det första kapitlet är ett tidlöst kapitel. En person kommenterade att jag borde variera mina ord mer. Men hela poängen är att få människor att fokusera på fenomenen kultur och utbildning genom att upprepa dessa ord och återansluta allt jag tar upp tillbaka till dessa begrepp för att göra ihågkommelse lättare. Detta är lite som ett meditativt tillvägagångssätt. Att gå djupare och djupare in i en enda grej tills den plötsligt rymmer allt. Det var i alla fall avsikten. Och personligen är jag fortfarande nöjd. Men kom gärna med kritik. Det här kapitlet hette i början Kultur och utbildning. När boken inte längre hade titeln Väsentlig utbildning flyttade jag den titeln till första kapitlets titel. Jag ersatte ordet väsentlig med tidlös när jag var nästan klar med boken, då jag tänkte att det lättare kan fånga människors uppmärksamhet. Och det blir även lättare att finna mitt material i sökmotorer som Google. Begreppet utbildning har jag valt att använda då jag hoppas att det kommer inspirera människor att använda materialet som tillägg eller kanske till och med som ersättning för den manipulerande, föråldrade, irrelevanta och falska utbildning vi till stor del har idag. Skolan är trots allt det bästa sätt vi har att kunna förmedla förnuft till samhället i stort. Både i fråga om att undervisa pedagoger och elever. Okej, så det andra kapitlet var inte fullt lika perfekt som det första. Det kanske var mer det här kapitlet som kritiken angående återupprepningen av ord hänvisade till. Jag går på rätt intensivt med att riktig utbildning är en utvärderingskompass. Jag står fortfarande fast vid det, men kanske skulle varierat mig lite och haft mer styckeindelning. Men det är i alla fall ett kort kapitel. Det kortaste. Jag börjar också introducera verktyget AÖXÖ, vilket är centralt, men alltid lite utmanande. Jag borde kanske ha förberett läsaren med lite mer exempel än bara polariteten natur och kultur. Jag fann även en felstavning i form av ordet nedskriven. Men stavfel är inte så noga, så länge folk förstår vad ordet ska vara. Konstigt att automaträttningen missade det ordet. Det här kapitlet var kanske det svåraste och brötigaste att skriva. Egentligen skulle jag vilja slippa att kommentera naturvetenskap och fysik och istället fokusera på den psykologiska delen som behandlar självkunskap. Men när det finns många problem med vår vetenskap som dessutom riskerar att förvränga självkunskap är det nödvändigt att säga något. Mycket av min kritik har framförts av andra, men som jag sa var mitt mål att kunna förklara allt själv utan att hänvisa till auktoriteter. Ett årtal är fel. Det var 1925 som fysikerna Goudsmit och Uhlenbeck gjorde sin upptäckt, inte 1920. Jag hade skrivit 20-talet i mina anteckningar och sedan tänkte jag nog inte på vad jag skrev. Jag fixade dock till det i min video om gravitation. Jag glömde också nämna att deras upptäckt både glömts bort och täckts över med abstrakt matematik av Paul Dirac. Jag ger kanske intrycket av att det är en välkänd upptäckt att elektroner rör sig snabbare än ljusets hastighet. Men det hela är för komplicerat för att förklara kortfattat och jag vill inte spendera tid på det i boken. Poängen är att vi ska vara varsamma när det kommer till vetenskapliga auktoriteter. Min förklaringsmodell är lite för mekanisk, men detaljer kan alltid finslipas i framtiden. Poängen är att göra vår modell av universum mer enkel att hålla i minnet. Vetenskapen gör samma sak när de illustrerar atomer som små solsystem. Jag borde kanske ha skrivit något om hjärnans roll i medvetandet också, då hjärnskador påverkar psyket. Men det finns redan argument för att hjärnan inte är orsaken till medvetandet, så jag bryr mig inte om det. Kapitel 3 är förmodligen det svagaste kapitlet. Risken är att folk slutar läsa under det här eller det tidigare kapitlet och tappar intresset. Men om ni uthärdar kommer det bättre grejer längre fram. Kapitel 4 är lite bättre än de tidigare. Jag tar upp att den riktiga utmaningen inte är verklighetens konfigurering, men människans konfigurering. Vilket är en återvändning till vikten av självkännedom.
Mitt argument mot den vanliga evolutionsteorin är även bättre än mitt argument mot modern fysik. Att många arter hänger ihop utvecklingsmässigt är inte direkt under tvivel. Det är främst mekanismerna som behöver omvärderas. Mitt argument är viktigt inför min analys av människotyper och människors syften i miljön, vilket i sin tur är viktigt för hälsa. Och igen, jag är inte den enda som ser brister i den nuvarande evolutionsteorin. Folk som argumenterar utifrån Darwins teori spelar rakt i händerna på religiösa fundamentalister. Om ni vill argumentera emot religioner, bättre då att peka ut motsägelser och absurditeter i religiösa texter än att försvara Darwins teori. Det här kapitlet är jag väldigt nöjd med. Kapitel 5 är där de bra grejerna börjar. Allt innan har mest varit en lång introduktion och inledande argument. Om du redan är bekant med tidlös utbildning är det möjligt att skippa direkt till kapitel 5 skulle jag tro. Om du redan är kritisk mot materialistisk vetenskap kan du nog också skippa kapitel 3. Mycket av kapitel 5 har jag använt direkt i mina videor, eftersom materialet är nära perfekt. Det här kapitlet är rätt bra. Jag är nöjd med min introduktion och argument kring människors olika energimönster. Det här är också den del av min utbildning folk visat mest intresse i hittills, så det kan inte vara allt för dåligt. Jag valde att inte beskriva primärtyperna för detaljerat, utan fokuserade på vad som går att observera, vilket var bra. Jag ser ingenting i beskrivningarna jag vill ändra. Så ett till bra kapitel. Det här kapitlet visar att jag inte varit helt framgångsrik med att inte hänvisa till auktoriteter. Jag hämtar stöd från argument om nummersystemets ursprung och filosofisk tradition. Och man skulle kunna säga att jag gjorde samma sak när jag nämnde yin-yang-symbolen tidigare i kapitel 3. Men jag försöker ändå förklara varför dessa traditioner är som de är, så det är inte så illa. På sätt och vis är det mer jämförelser än vädjan till auktoritet. Jag vill att folk ska dra paralleller så att läsarna kan forska vidare på egen hand. Början på det här kapitlet är väldigt skissigt och grovt. Det är nästan ett direkt överförande av mina anteckningar än en fullt utvecklad text. Inte för att det är något fel med tabellerna, men jag tror att det kan vara svårt för folk att hänga med. När jag väl börjar beskriva nivåerna blir det bättre. I boken drog jag en analogi med nivå 3 och omlopp och nivå 2 med kontrast. I min video bytte jag dessa. Det spelar inte så stor roll. Argumentet och beskrivningen är densamma. Det här kapitlet var helt okej. Jag är glad att jag skrev det här kapitlet eftersom jag analyserar icke-dualism och dess utmaningar väldigt väl. Jag går över icke-dualism en hel del i det här kapitlet och försöker förklara att syndafallet i Bibeln var motsatstänkande. Det vill säga inbildningen om gott och ont. Det vill säga dualism. Jag borde förmodligen även tagit upp att Bibeln innehåller felöversättningar. Vilket är anledningen till att Gud säger: se, mannen har blivit så som en av oss, så han förstår vad gott och ont är. En person har redan försökt argumentera mot min tolkning genom att ta upp det här citatet. Men vem som helst med välutvecklad intuition kan se att den här meningen är suspekt och ologisk i skapelseberättelsens kontext. Om något låter konstigt är det ofta en felöversättning. Och det visade sig vara fallet när jag kollade upp det citatet. Och om det inte var en felöversättning skulle det istället bara göra Bibeln till dålig litteratur. Eller Gud till en ologisk tyrann. Om det ideala tillståndet inte är icke-dualism, vad är då felet med kunskap om gott och ont? Så om någon argumenterar att mina tolkningar är fel, då gör de inte sin egen religion någon tjänst. Jag använder aldrig namnet tidlösa människan i boken, eftersom jag började använda det namnet först efteråt. Jag nämner heller inget om jagets vandrande skepnader som upprepar sig, för jag kände inte att den modellen var nödvändig eller färdig. Tanken var istället att introducera den i en framtida bok om jag känner att den blir användbar.
Den roligaste biten hittills är slutet på min utvärdering av brott, straff och rättvisa. Det var min avsikt att inte gå på för hårt i första boken när det gäller människors idioti och latsinne. Men här tog jag mig friheten att släppa lös lite grann. Det stycket innehåller även en subtil analogi eller referens i språket. Det sista kapitlet med utvärderingarna är på sätt och vis skarpare än de tidigare kapitlen. I min utvärdering av politisk korrekthet skrev jag att det främst är människotyperna fiduciam och corpus som utgör konsensuseliten. Det stämmer att corpusindivider ofta har ett krav på sammanflöde. Och utan tvekan är de en del av fenomenet. Särskilt om de har urbanum sekundärt. Men jag borde nämnt att libidinem, meritum och typerna i gratumsfären är lika vanliga bland konsensuseliten eller PK-maffian. Flera fiduciam-individer är dessutom emot politisk korrekthet, såsom Jordan B. Peterson. Men jag har bekräftat att fiduciam-individer förekommer bland konsensuseliten. Till exempel Magnus Dennert på SVT. Och det är oroande att personer som kritiserar PK-maffian blir klassade som höger. Jag är varken höger eller vänster, men jag tror det framkommer i det här kapitlet. Min sista kommentar kring överbefolkningen och miljön låter kanske lite naiv, att vi kan leva utan pengar. Men jag började bli lite trött på skrivandet och visste att jag behövde mer information för att utveckla resonemanget mer. Men jag tänkte ändå att mina tankar var värda att nämna. Jag har råd att vara lite naiv med tanke på hur mycket jag kritiserat tidigare i boken. Okej, så jag betraktar inte boken som perfekt längre. Men den är bra mycket bättre än ingenting alls. Och vissa delar i den är rätt perfekta. Men jag tror jag vet hur jag bättre kan gå tillväga i nästa bok jag planerar att skriva. Jag har inte lika bråttom att få ut nästa bok. Jag vet inte om det här blir den sista videon i år. Men nästa år vill jag nog experimentera mer med att göra video lite annorlunda. Och att försöka förenkla systemet så det blir snabbare och effektivare att förmedla. Jag känner inte att jag är gjord för kameran. Min röst är för jävlig. Så om jag ska fortsätta med YouTube behöver jag hitta det uttryck som fungerar bäst. Så det var allt.